Genom årtionden i ordets tjänst har jag samlat på mig mycket till kommande generationer. Mina böcker, tv-program, YouTube-kanaler, kommentaren på Nya Testamentet såväl som kommentarer på andra bibelböcker. Svåra frågor, svar på era frågor och en bibelkurs online på Urdu är alla delar av denna samling. För att ta del av detta material, surfa in på www.newlifeinstitute.org. God morgon allihopa. Det är en stor privilegium för mig att bli godkännare. Och det är jätteviktiga ämne jag har för idag. Och det är under en paraply, och det paraply är mission. Men min ämnen idag är ljus för hedenfolk, eller ljus i mörkret. När jag säger om mission, jag tänker att varje organisation i världen, det är religiös organisation eller inte, de har en mission var de jobbar. Men vi som är följare av Jesus Kristus, vi har en mission och vi fått den mission från våra Herre Jesus Kristus. Och enligt av det mission, varje kyrkor och kristen organisation jobbar på det. Men de som är sanningstroende, de har en vision också att jobba på det mission. Utan vision, det är inte mission. Och i Gamla testamentet är utan vision människor dör. Så vi behöver mission, och för mission vi behöver en vision. För mission vi behöver en vision. Och jag ska berätta lite att i första 100 året lärjungar av Jesus Kristus var som hade en mission från Jesus Kristus. Och de jobbade på det mission. Och de hade en vision också. Och varje församlingen som är livet församlingen, de har en vision att jobba på det missionen. Vi Artagårdskyrkan församlingen också har mission, och vi har vision också. Varje troende i Jesus Kristus har en mission att jobba på, och sen en vision. Vi jobbar på våra missioner enligt vision som vi har. Så utan vision, arbete kan inte bli bra arbete. Text som Kjell har läst var från Apostlagärningarna. Och Bibeln forskare säger att om någon vet inte att vad är i Apostlagärningarna, om någon läst det bok, sen det person kan inte vet det vad Paulus skriver till kyrkor i olika platser som är
romerkyrkan och korintier och efesier eller andra, kolosser och galatier. Att förstå att vad det skriver i den här brevet som skriver Paulus för olika platser. Vi måste läsa Apostlagärningarna eftersom den här boken är en historisk bok av hur och var kyrkor grundade. Så det är en jätteviktig bok av Apostlagärningarna att vi måste läsa om mission, att hur första apostlarna jobbat under det mission med deras vision. Det är jätteviktigt. Paulus och Barnabas, de var både jättebra missionär och evangelist. De började första missionresa i 47, cirka 47 efter Kristus. De började första missionresan året 47 efter Kristus. Och de gick till olika platser. Den här texten det är i Apostlagärningarna kapitel 13. Nu de var i en plats som kallar Antioch. Och det är två Antioch i Apostlagärningarna. Och de kommer från Cyprus till Antioch i Pisidien. Det är en Syrien Antioch och sen en andra Antioch det är Pisidien Antioch. Och nu de var i Pisidien Antioch. Om vi visar lättare senare en karta i sista sidan av våra bibeln. Vi kan se att vad ligger både Antioch, Pisidien Antioch och Syrien Antioch. Nu Paulus var en frimodig person, Barnabas också, eftersom de hade helige ande i deras liv och hjärta. I Apostlagärningarna kapitel 1 och vers 8. Det är när du ska få heliga ande, du ska ha kraft och sen du ska bli min vittnen till yttersta gränser. Så vad vi ser hit också, att Paulus och Barnabas var frimodiga missionärer som var nu i Pisidien Antioch och de predikade om Jesus Kristus, vad han är. Så Paulus var en jättestrategisk missionär och en evangelist. När han predikade för 2 sabbater i synagogan i Antiochs, Pisidien Antioch, många människor från judarna och som andra kom till honom att lyssna vad Paulus säger. Eftersom han var jättestrategisk evangelist, han predikade om Jesus Kristus med lyssna att hur han började. Han började från Israel folk och sen kopplar med Samuel profet och sen
första kung av Israel som var Saul. Och sen från Saul till David. Det är alla gamla testamenten. Och sen han hoppar i Nya testamenten och kommer till Johannes som döpte Jesus Kristus. Och sen han berättar vad händer med Jesus Kristus, att han dog för våra synder och sen han uppståndelse från döden. Han grav är tomt idag. Så när han berättar allt, det var en budskap. Vi har också samma budskap, att Jesus kom till världen ett dog för våra synder. Och varje person som accepterar att jag är synder, jag kan inte frälsa min själv, men Jesus Kristus kom från himlen till jorden att dö för min synder på korset, och sen han uppståndelse, och nu han är livet. Det är en budskap. Vi vet, och efter acceptera det budskap, vi tar emot Jesus Kristus, och det budskap vi måste dela med dem som är idag förlorat, och dem som är i mörkret, och dem som är hedenfolk. Det är jätteviktiga arbete Jesus ger till oss. I vers 45 i kapitel 13 Apostlagärningarna här är: men när judarna fick se allt folket fylldes de av avund, och de hånade Paulus och sade emot det som han förkunnade. Han proklamerade evangeliet, goda nyheter. Men människor som var i synagogan, de var inte glada, de blir arga. Och nu i 46. Då svarade Paulus och Barnabas frimodigt. Om det är människa som inte accepterar Jesus Kristus, om du är en person, ni är bara en eller två personer emellan många som är inte kristen. Vi behöver frimodigt att vi måste berätta om Jesus Kristus med dem som står omkring oss. Han sa, Guds ord måste först förkunnas för er. Det är för det. Vi vet att Jesus Kristus sa att jag kom för Israels förlorat för först. Och när de inte accepterar, ta emot Jesus Kristus, sen, det vers det är Johannes kapitel 3 och vers 16, blir sanning att Gud älskade världen. Sen hans lärjungar gick utanför Israel och med mission och vision att gå och predika till dem som är hedenfolk. Och sen här det är: Guds ord måste först förkunnas för er, men när ni avvisar det och inte anser er värdiga det eviga livet, då vänder vi oss till hedningarna. Judarna inte accepterar goda nyheter. Och sen de sa, okej, ingen problem.
Vi var en svårighet att vi måste dela evangeliet med det, men du inte accepterar. Det är inte våra problem, det är din problem. Nu vi ska gå till dem som är förlorat och de är heden folket, vi ska gå till dem. I vers 47 är: för så här Herren befallt oss. Jag har sett det till ett ljus för hedenfolk. För hedenfolket. För att du ska bli till frälsning ända till jordens yttersta gräns. Paulus säger att Gud kallade mig, att du är en ljus från min sida för dem som är i mörkret och som är hedna folk. Nu, en fråga är för mig än för dig. Kan vi vara ljus för hedna folk, att de kan få frälsning och ta emot Jesus Kristus? Det är många människor hit i Arboga också och i Sverige som inte tror att det är Gud. Många människor säger: vem är Jesus? Vi har inte en konnection med Jesus Kristus, vi vet inte. Många människor från arabiska peninsula och som från Afghanistan, Pakistan och Iran är hit. Gud skapade oss och han sa till oss att bli ljus för dem som vet inte om Jesus Kristus och Gud. Vi måste vittna till dem, de vet inte Jesus Kristus, att de kan se det vad Jesus Kristus gör för oss. Vi har en skip i Edia varje kväll klockan 7. Olika troende träffar med varandra från olika länder. Jag vet Jonas, vår bror, han började det kanske 12 år förut. Jag undervisar sedan 10 år på det skip i Edia 2 gånger i veckan. En syster säger varje möte, när vi säger okej, du har en bönämne. En syster säger jag har en bönämne. Be för alla människor att de kom till tro på Jesus Kristus. Men jag säger att jag tror på böner. Jo, jag tror på böner. Men det är inte tillräckligt att bara be. Fisk ska komma inte i våra Artagårdskyrkan. Vi måste gå i ön där fisk är. Petrus är inte hit. Han vet att hur man kan fiska. Men det fiska har 2 böner om jag säger att människa kom till tro det vem Jesus Kristus är. Jag säger att det är bra att vi ber för dem som inte tror på Jesus Kristus. Men vad Jesus Kristus säger i Matteus evangelius kapitel 9, vers 37 och 38. Jesus sade till sina lärjungar: skörden är stor, men arbetarna är få. Be därför skördens Herre att han skickar ut vad? Arbetare till skörd.
Bön är viktiga, men bara bön kan inte göra någonting. Behöver människor, troende, att gå och dela evangeliet med andra människor. Det är en mission Jesus Kristus ger till oss. Och i Romarbrevet kapitel 10 och vers 14 och 15 här är. Men hur ska de kunna och kalla den som de inte har kommit till tro på? Och hur ska de kunna tro på den som de inte har hört? Och hur ska de kunna höra om ingen predikar? Och hur ska några kunna predika om de inte blir utsända? Ja. För mission är bra att vi har frukt. Men vi måste ha sed att vi måste ha ett försed. Vi måste dela evangeliet att ha bra resultat. Jag vet att våra församlingar ber och planerar också och jobbar för evangelisation. Eftersom jag är en medlem av styrelse och evangelisation är en ämne att vi ber och planerar för framtid. Lärjungaskap är också, det är andra punkten vi ber och vi planerar. Sen alfakurs vi ska ha och börja. Sen vi har öppen kyrka också. Vi har handgrupper och missionarbete till i andra länder också. Och vi stödjer som missionär som jobbar i olika länder. Och ni är som stödjer mig också genom UM, eftersom jag har en mission att gå och dela evangeliet med människor. Det är jätteviktigaste ämnen är att be för. Du kan be för det också, att vi har en bra frukt utan våra mission, vad vi gör. Men är det möjligt att vi blir dessa arbetare som Jesus Kristus säger i kapitel 9 i Matteus evangelius, vers 37 och 38? Kan vi bli det arbetare? Det är en fråga. Det är utmaning i världen och i Sverige också. Och det är uppmuntrar också. Jag vet att muslimer är många nu i Europa och i Storbritannien. Jag reser mycket och jag vet vad händer och var händer. Kanske 50 år förut, våra missionärer använde en strategi att hur vi måste dela evangeliet med muslimer. Men nu, jag ska säga att vi sover och muslimer vaknar. De ger det mission och strategi och använder det strategi mot oss. Jag har hört en dålig nyheter i Storbritannien. När jag var i Pakistan, en person ringde till mig från, han är pakistanisk men han bor i Storbritannien. Han sa, pastor, jag behöver din hjälp. Jag sa, vad hände? Han sa, min son är 16 år gammal. Han är en student i skola. Men i skolan de har kompisar som är muslimer. Och muslimer religiösa ledare
tränar det studenter att de som är din klasskamrater, du måste dela islam med dem. Men min son, 16 år gammal är, så han är en attraktion till islam. Så han frågar mycket och han är mer intresserad att ta emot islam, embrace islam. Jag så, ingen problem, jag kan inte säga någon sak på media. Men jag har en kompis i London, så jag ska ringa till dem. Han kan komma och träffa din son och din familj. Jag ringde till honom och han kom dit. Hade jättefin möte. Och efter det möte, det person gick till hemma. Men sen det barn säger till pappa och mamma, pappa, förlåt mig, men igår jag var i moské och jag accepterade islam. Nu jag är inte kristen. Pappa gråtade mycket. Och sen jag investigerade lite, så jag hört att det är en afrikan biskop av en stora kyrka. Han som också har intresserat i islam. Vi som är pappa och mamma, vi måste undervisa våra barn att vad är din roll när du är i skola, och vi också som jobbar i olika platser. Vad våra mission är, våra arbetsplats. Det är utmaning. Men det är uppmuntrar också. Förut jag inte använder TikTok. Men nu jag använder, det är två olika konton jag använder. En utan mitt namn och foto. Det är särskilt för dem som vet inte om Jesus Kristus. Och det är lite hårt vad jag gör på det kontor. Jag pratar direkt till muslimer och som andra människor. Men det som är med min namn och foto, det är min videor som för alla människor och särskilt för kristen människa. Jag har erfarenhet att många ex-muslimer, de var muslim, men nu i miljarderna, det är många, de tror på Jesus Kristus i hela världen. Och de delar evangeliet med dem som är inte troende. Från Afrika till Afghanistan och till Kina till Kanada. Varje ex-muslim är jätteupptagen att dela evangeliet med muslimer, att de kan veta vem de är. Sen, du ska tänka att vad jag gör nu, vad är min arbete? Du pratar om mission och vision, vad du gör. Så det är bra om jag berättar lite. Här är en presentation, men det presentation är jätteviktiga för oss att veta vad Gud gör i mitt liv och genom mig för hans rike. Det är jätteviktiga att förstå. Ja, det ska vara en bild. Ja, jag kommer från Pakistan. Pakistan är mellan Kina och Afghanistan och Indiska och Arabienhavet.
Så jag föddes i norra Pakistan. Det slutet kanske. Ja, det är PowerPoint, kanske det är en problem. Jag föddes i norra Pakistan, men sen jag kom hit till Karachi var jag jobbade kanske 25 år. Sen vad händer next? Aha. Ja, här är min familj, min fru, hon är svägnor, hon är kock, och min dotter och min son. Sen i 1984 jag tar emot Jesus Kristus. I 1984, det är 8 oktober 1984. Och sen, här är mitt barnbarn när jag var i Pakistan. Men i 2000, och det var, i 2014, det var en olycka i mitt liv och jag kom från Pakistan till Europa, och sen i 2015 jag kom hit i Sverige, och sen hit i Arboga. Och 2016 var när jag började mitt arbete med UM. UM Team är en kristen organisation som jobbar i... Våra huvudkontor är i Jönköping, men vi jobbar ett del av evangeliet med minst några människor. Sen, jag måste säga att jag jobbar i engelska, urdu-talande människa, hindi-talande människa, lite svenskor. Och sen punjabi-talande, hindko-talande, det var en andra människa, det är pahari språk, det jag pratade när jag var en barn. Så vi jobbar i många människor, men Gud gör det arbete genom mig själv. Och sen lite mer. Jag har School of Evangelism, hur vi kan evangelisera till andra människor. När jag var i Pakistan, jag undervisade i olika organisationer och många olika platser. Sen jag har online-kurs på min webbsida, och 4 online-kurs. Det är för muslimer, men för kristna, de är jättebra. Dessa kurs är jättebra för dem att bli stark i deras tro på. Och sen, det är min missionresor till olika länder i världen. Men tack Gud att han använder mig till nu 2 gånger också. 26 länder är var Gud använder mig. Jag är bara en instrument in i hans hand. Sen, jag har en kommentar på Bibeln. Det är 1300 sidor A4 size av det på min webbsida. Här är underbarelsebok och ljudsepistel och brev till första och andra Peter, och olika böcker är hit från Nya testamentet. De är hela böcker jag kommenterade i urdu vers och vers, och de är nu på min webbsida. Nu min webbmaster jobbar på min webbsida, det inte funkar kanske från imorgon det ska funka, han säger. Så man kan lyssna, man kan läsa också. Så hit vi har våra TV-program, så det är Zindagi Television, det är bara för muslimer. Och jag är tack Gud att han använder mig för hans rike. Här är olika böcker i urdu, för urdu-talande människa. Jesus är Guds son eller inte, Bibeln är
Sonic Book eller inte, och många andra, och frågar som muslimer frågar oss. Och här är om Trinity, det är ett bok, kanske en gång vi ska prata om det. Här är som engelska böcker också, det är mamma-bok, det är en stor bok om Let the Nations Hear, det människor måste höra vad är goda nyheter och vad Gud säger till oss. Nu, här är min webbsida, och kanske från imorgon det ska funka en gång till. Och inte bara det, men här är TikTok, det jag använder för olika saker. Här är för mig, jag använder. Men jag har Facebook, jag har livprogram också. Här är min YouTube-kanal, Malik Navid Ahmed är min namn. Jag använder WhatsApp varje dag. Över 12 000 människor lyssnar min bibelstudier. Och här är våra TV-program, QR-kod, och här är YouTube-kanaler är våra TV-program, och min webbsida, QR-kod, och min YouTube-kanaler, QR-kod. Och det är mycket mer. Här är min Facebook-sidor och YouTube-kanaler. Plus det är många, jag kan inte berätta allt här. Men här är när jag går till utomland. Det är 2 olika bilder av Storbritannien och Grekland. Så här är en frågor och svar på min webbsida också. Det är in urdu-språket, så kanske över 90 frågor och svar är i urdu. Och sen, jag ska säga att när du tänker om, när du ber, jag ska säga att be för min familj, för arbete, missionarbete jag gör, för frukt utan det arbete jag gör, och för min stöd eftersom jag jobbar mycket i hela världen också. Och sen, jag är tacksam för våra kyrkan att de stödjer mig, och du är som stödjer. Det är inte bara en sak vad jag säger, men det är olika personer. De tar emot Jesus Kristus från muslimiska, men nu de är predikant i Pakistan utan av ministeriet arbete vad jag gör. En är Alisha nära Islamabad, och en är Mansour, han jobbar i Karachi. Kanske nästa gång när Gud ska ge en möjlighet, jag ska dela om det hur de jobbar. Men här jag ska säga att är vi ljus för dem som är i andligt mörker. Vi måste ta det fråga med oss. Är vi ljus för dem som vandrar i dödsskuggans dal? Är vi vittnen för Jesus Kristus värld vi bor? Är vi salt och ljus för Jesus Kristus? Vi måste ha det fråga. Om du tycker om att Jesus Kristus genom helige ande talade mig att jag måste göra någonting. Sen här förbödjare ska komma och de ska be för det. Du kan komma dit och berätta lite och vi ska be för det. Tack så mycket och Gud välsignade. Ha en bra dag. Tack.